Godafton, det här är Aktuellt ikväll. Slutröstat i Norge och sammanräkningen pågår, och nu är frågan hur svår regeringskrisen blir och hur stort blir missnöjespartiet. Kö vid ungersk-österrikiska gränsen i natt när tusentals överlyckliga östtyskar tog första steget mot målet Västtyskland. Efter den hårda kritiken mot SE-bankens sätt att hjälpa kunder smita från skatt, vad drar koncernchefen Jakob Palmstierna för slutsatser? Ja, den här sändningen har vi förlängt till klockan 22 för att kunna ge rapporter om det norska valet som just nu börjar räknas. Vi sänder direkt från valvakestudion i Oslo. Och här i vår studio så har vi också politiska gäster, nämligen före moderatledaren Ulf Adelsson och statsvetaren och socialdemokraten Björn von Sydow. Mycket kommer alltså att handla om det norska stortingsvalet. Ett ödesval, har det sagts. Vallokalerna i Norge stängde för några minuter sedan, och den stora frågan är nu, hur ska det gå för missnöjespolitiken Carl I. Hagen och hans Fremskrittsparti? Hur stora blir Hagens framgångar? Och framförallt, vilken statsminister föredrar han? För att Fremskrittspartiet får behålla sin vågmästarroll råder det ingen tvekan om. Låter Hagen Gro Harlem Brundtland sitta kvar och leda sin minoritetsregering, trots att Arbeiderpartiet av allt att döma kommer att göra ett dåligt val? Eller föredrar han högerledaren Jan P. Syse som statsminister, trots att även Syses parti sannolikt går tillbaka? Jag tar den höjre igen. Nu inleds röstsammanräkningen i Norge, och ett vet vi redan. Hur det än går är regeringsfrågan helt oviss. Det är Carl I. Hagen som har bollen, och han är besviken, visserligen valets segrare, men valrörelsens förlorare. Opinionssiffrorna var ett tag uppe i över 20%. Ja, det är väl klart att en del av denna enorma kampanjen som Arbeiderpartiet och Høyre har satt in, den virker. Så vill jag lägga till att det ser ut att norska folk, efter meningsmålningen i alla fall, finns det okej med arbetslöshet och hälsoproblem och kriminalproblem, men det må ju norska folk själv välja. Och så har inte vi varit flinke nog. Och jag har inte varit flinke nog när det gäller TV-utspörringen och partiledardebatten. Och det är klart, vi har gjort en del fel som vi ska analysera, men i ett demokrati så kan alltså inte folket ta fel, det är de som har rätt per definition. I Norge så har nu alla vallokalerna stängt, och den norska tvn har just börjat sin valvaka. Och i valvakestudion i Oslo så finns Aktuellt Karin Andersson. Ord och bild till Oslo. Tack för det. Ja, vi har fått den allra första valvinden skulle man kunna säga, och vi ska titta på en landsöversikt. Arbeiderpartiet 38,9%. Det är en tillbakagång med 7,7 procentenheter. Høyre 11,8%. Minus 6,3 procentenhet. Kristeligt Folkeparti 11,3 plus 1,3. Centerpartiet 15,8 plus 1,3. Socialistiskt Vänsterparti 9,1 plus 3,8 procent. Fremskrittspartiet 9,1 procent plus 7,3. Vänstre 2,6 minus 0,1 procentenhet. Och Fylkeslisten för miljö och solidaritet, ett av Norges många småpartier, 0,4 är oförändrat. Då säger jag välkommen till Sören Holmberg, valforskare känd från Sverige. Vad säger du om den här tendensen? Vi ska väl säga också att det är en tendens, det är en kvalificerad gissning byggd på opinionsmätningar. Vad kan man säga om framgången för ytterkantspartierna? Det går bra för Socialistiskt Vänsterparti, Norges VPK och för Fremskrittspartiet. Ja, det är någonting som man kan räkna med när man har ett land som har en ekonomisk krig som Norge har haft. Att det är de som har de radikala lösningarna på vänster och högerkanten som går framåt. Men det mest spännande tycker jag är vad som händer med Arbeiderpartiet. Om det håller i sig som vi har sett de här vinnarna, så kommer de att göra sitt sämsta val sedan 1930. Under 35% riskerar de att få. Finns det något samband mellan Fremskrittspartiet och Socialistiskt Vänsterpartis framgångar och Arbeiderpartiets baklut? Ja, Arbeiderpartiet tappar till bägge två, men tappar mest till Socialistiskt Vänsterparti naturligtvis. Men de tappar också till Hagens parti. Men vad kommer det sig att Norge hamnar i en sån här situation som liknar den danska? Med framgångsrika ytterkantspartier och ett svagare socialdemokratiskt parti. Ja, bägge länderna har en
just nu en allvarlig ekonomisk kris. Norge har haft en arbetslöshet och har en arbetslöshet på 4-5%. Det högsta i modern tid. Danmark 8-9%. Är det bara det? Ja, det tror jag är den viktigaste orsaken. Det är att socialdemokratin i bägge fallen är nere. I Danmark ungefär 30% och nu i Norge då kanske 33-34%. Det har att göra med att det starkaste frågan för nordisk socialdemokrati är ju arbetslösheten, att hålla tillbaka den. Och bägge länderna ser ett misslyckande. Det är ett misslyckande. De driver fel politik helt enkelt. Eller är det så att det är rätt nivå för partiet? Ja, det vill jag inte säga att de driver fel politik, men ur väljarnas synpunkt så har de förlorat då sin starkaste dragningsfråga, sin starkaste positiva profilfråga. Okej, Sören, tack för det. Vi återkommer här ifrån valvakan i Norge, där var ni. Och jag lämnar ord och bild till Pia. Tack för det. Det blev trafikstockning i natt när tusentals glädjestrålande östtyskar vällde in över gränsen mellan Ungern och Österrike. Aktuellt mötte flyktingströmmen på väg mot Västtyskland. Sen gränsbommarna öppnades vid gränsen mellan Österrike och Ungern har den ena DDR-bilen, Trabanter och Wartburg, efter den andra rullat över. Utan problem vinkas DDR-flyktingarna förbi av de ungerska gränsvakterna. Dramat är över. Många kan inte riktigt fatta att det är sant. Ja, vi är äntligen i Österrike. Det är ganska underbart. Man kan es noch gar nicht richtig fassen. Ja, dass man vor allem so ohne Probleme über die Grenze fahren könnte. Das ist gab's bis jetzt noch nie bei uns. Man kann sich vorstellen, so über die Grenze zu fahren ohne Probleme. Das ist traumhaft. Man hat nie geglaubt, dass man nicht wieder ausgeliefert wird. Bis zuletzt, auch bis hier an der Grenze, noch an der ungarischen Grenze, wo als wir durchfahren, man ist richtig frei, so richtig locker. Und jetzt haben wir den Stempel drin. Wir sind jetzt deutsche Bundesbürger. Sie sind im Westen. Ja, wir können es noch gar nicht richtig begreifen. Ja, wir selbst haben Ausreiseantrag vor etwa 2 Jahren gestellt und sind jetzt hier über Ungarn nun nach Österreich gefahren. Und das ist alles so normal, wie das jetzt auf einmal geht. Und in der DDR mussten wir Anträge schreiben und wurden gefragt, wo wir hinfahren wollen und warum wir in den Westen wollen. Und jetzt geht das alles ohne Probleme. Was meinen Sie von der ungarischen Politik in dieser Frage? Ja, wir sind begeistert. Det här paret har länge försökt att lämna DDR. Nu uppmanar de den östtyske ledaren Erich Honecker att ge upp. Hoffentlich geht Honecker kaputt. Wir wollen ja nur Freiheit, dass wir fahren können und nicht wie kleine Kinder behandelt werden. Wir sind wie Unmündige. Vid gränsen får DDR-flyktingarna sina pass stämplade för vidare resa mot Västtyskland där de automatiskt får västtyskt medborgarskap. Här får de också lite hjälp med bensinpengar och lunchpaket. De flesta har suttit i veckor i lägren i Ungern i ovisshet om de skulle få komma ut ur Ungern eller tvingas återvända till DDR. Röda Korset har upprättat hjälpstationer vid alla 6 gränsövergångarna från Ungern till Österrike. Här får flyktingarna vägbeskrivningar till de nya lägren i Västtyskland. De blir ompysslade och får pusta ut en stund. Barnen får frukt som de bara sett i bilderböcker eller i västtysk tv, men aldrig i verkligheten. De flesta av flyktingarna är fulla av tillförsikt och tror att de kommer att hitta arbete och bostad i Västtyskland trots arbetslösheten där. De stora problemen schätze ich nicht. Ich schätze eher mit Wohnung und so, wie man das so hört. Aber erst mal sehen. Es können ja viele was machen, aber erst mal selber sehen. Das ist ja das, was ich sehen will. Dankeschön. Mardrömmen är över för de här flyktingarna den här gången. Ungern har tagit ställning för flyktingarna mot sina konservativa socialistiska grannländer. Frågan är nu om Ungern även i framtiden kommer att vara en nödutgång för människor på flykt från öst till väst. Här i Sverige verkar striden inom Vänsterpartiet kommunisterna inte vara över trots den enighet som partiledningen visade upp i helgen. Idag uttalar sig Alexandros Chrysopoulos, ledamot av partistyrelsen, om helgens möte.
Jag menar så här, va? Man kan ju, i och med att VPKs partimedlemmar består inte av anhängare utav Lasse Werner respektive Jörn Svensson, kan man vara kritisk gentemot Jörn Svenssons agerande och effekterna utav det agerandet utan att vara oreserverat för Lasse Werner? Men i partistyrelsen kan det också finnas kritiska synpunkter bland enskilda medlemmar på Lars Werners både uppträdande och tal i Almedalen. Eventuella kritiska eller positiva synpunkter om Lasse Werners person eller politik diskuteras i partistyrelsen och ingen annanstans. Ett norskt bärgningsfartyg har uppfattat signaler från färdskrivaren till det norska charterplan som i fredags störtade i havet norr om Danmark med 55 människor ombord. Signalerna kommer från samma område där 31 omkomna och olika vrakdelar från planet har hittats. Det är ungefär 90 meter djupt på den här platsen och det norska bärgningsfartyget ska med hjälp av sin undervattensutrustning försöka lokalisera både färdskrivare, flygplansvrak och de 24 ombordvarande som fortfarande inte hittats. Det är inte straffbart att förstöra sitt pass, inte ens om det sker för att försvåra en asylutredning. Det slår högsta domstolen fast i en dom idag över en turkisk medborgare som förstörde sitt pass i Grekland för att försöka få asyl i Sverige. Riksåklagaren menade att skyldigheten att kunna visa upp ett pass också innebar förbud för att förstöra det, men HD säger alltså att den tolkningen inte har stöd i lagen. Utrikesminister Sten Andersson säger att han så fort en ny polsk regering är installerad kommer att kontakta denna för att diskutera polska turisters illegala försäljning av bland annat sprit i Malmö. Enligt Sten Andersson krävs det ytterligare kontrollinsatser främst från polsk sida för att få ett stopp på polackernas illegala försäljningsresor till Sverige, en verksamhet som har pågått i flera år. Problemet är allvarligt och riskerar att skada relationerna mellan våra länder, säger utrikesministern. I Stockholms konserthus samlades idag 2400 poliser till ett kampanjmöte inför Polisförbundets lönekrav i år. Höjd grundlön från 9 300 till 15 000 kronor per månad. Polisförbundet har hotat med strejk om inte lönekravet går igenom och förbundsordföranden Gunno Gunnmo sa idag att polisernas lönekrav är kompromisslöst. Också i Aktuellt ikväll. Inför Palmerättegången som börjar i hovrätten imorgon. Och Boris Jeltsin ger Gorbatjov ett år att undvika en ny revolution i Sovjet. Först ska det handla om SE-banken, Skandinaviska enskilda banken som har hamnat i blåsväder den senaste tiden. Banken har ägnat sig åt avancerad skatteplanering som retat myndigheterna. Och många har höjt på ögonbrynen, inte minst över koncernchefen Jakob Palmstiernas trixande. Till bilden hör att det på banken finns en etisk nämnd som ska hålla efter allt för smarta affärer. Idag satt ledningen för en av världens mest lönsamma banker och talade om kontroversiell skatteplanering. Den som banken själv förmedlar. Tiotals miljarder kronor undanhålls från beskattning i Sverige varje år. Rika människor försöker bli ännu rikare med hjälp av bland annat kommanditbolag, skalbolag och utdelningsfonder. SE-banken och även andra banker står gärna till tjänst med råd och tips. Ju mer välbärgade kunder, desto lönsammare affärer. Är skatteplanering en viktig inkomstkälla för SE-banken? Nej, inte alls. Men det är en viktig rådgivning till kunder och det är en naturlig del i att hjälpa sina kunder. Men om det nu inte är så viktigt för er, vore det inte då bättre att stå över den här typen av tveksamma affärer som det ändå är? Tveksamma affärer ska vi alltid stå vid sidan av. SE-bankens roll i skatteplaneringen är nu hårt kritiserad. De hjälper bolagsplundrarna, säger till exempel statsåklagare Bengt Strömberg. Och Riksskatteverkets chef Lennart Nilsson säger att han känner djup olust när han ser de stora aktörerna agera. Jag tror att det är många som känner olust för det skattesystem Sverige har. Och en hel del av den här skatteplaneringsproblematiken kommer att försvinna med det nya skattesystemet. Han hävdade också att ni vältrar över skattebördan på andra. Det tror jag inte är en riktig beskrivning. Om vi håller oss inom lagstiftningens och etikens ramar så är det en rättighet för våra kunder. Frågan är om ni har hållit er inom etikens ramar. Ja, och det är en svår fråga och vi tycker att vi har gjort det. I våras inledde SE-banken en moralisk upprustning. En etiknämnd under ledning av gamle JK Ingvar Gullnäs. Den här nämnden har inte protesterat mot SE-bankens metoder att sänka kundernas skatt. Har den här nämnden sagt nej till några affärer som ni har planerat? Den har naturligtvis sagt nej till förslag som har kommit upp, men då kommer de aldrig på ledningens bord.
SE-banken bekräftar att 800 storkunder fått hjälp med avancerad skatteplanering. Men den är legitim och det tänker vi fortsätta med, säger ledningen idag. Däremot har Jakob Palmstierna personligen tagit konsekvensen av stormen kring hans egna kommanditbolagsaffärer. Du har ju själv figurerat i några fall bland annat med kommanditbolag. Varför går en man i din position och i din ställning in i sånt här överhuvudtaget? Jag gick ur den affären, som måhända du erinrar dig, därför att jag ville inte förekomma i skatteprocesser etc. Men det var ju föranlett av att det upptäcktes så att säga. Vad fick dig att gå in i en första runda? Därför att jag trodde att det var, min uppfattning var att det var en fullständigt legitim affär. Och det är ju dessutom, man gör det ju fullständigt öppet. Jakob Palmstierna åkte också på en skattesmäll när det uppdagades att han fick hyra en stor villa i Djursholm mycket förmånligt. Banken betalade 13 000 i månadshyra, Palmstierna knappt 3 000. Där var jag offer själv, det gjorde jag tankefel. Jag tänkte, när jag sa det där med marknadshyra, att det var före skatt. Det vill säga jag funderade genom skatteeffekten på det. Och där liksom hoppade jag fel i det uttalandet. Du trodde inte att man hyr en Djursholmsvilla för 3 000 i månaden? Det tror jag inte ett ögonblick att man kan ha den bostaden. Varken då när jag gjorde det här 1980 eller nu. Imorgon börjar Palmerättegång nummer 2, den här gången i hovrätten. Parallellt med rättegången där ju skuldfrågan än en gång ska avgöras fortsätter polisen sina spaningar efter i första hand mordvapnet men också nya bindande vittnesuppgifter. Ett 60-tal journalister, de flesta från svenska massmedier, fick i eftermiddags hämta krediteringskort och ordningsföreskrifter hos hovrätten som alltså imorgon börjar sin behandling av Palmemålet. Men trots att det nu är hovrätten som ska ta ställning till om 42-årige Christer Pettersson är skyldig till mordet på Olof Palme eller inte så kommer rättegången ändå att hållas här i de lånade lokalerna i Stockholms tingsrätt. Under ledning av hovrättspresidenten Birgitta Blom kommer alltså domstolsförhandlingarna återigen att hållas här i säkerhetssalen. Men i övrigt är nästan ingenting sig likt från tingsrättsförhandlingarna när det gäller de yttre förutsättningarna. Nu tillåts till exempel ingen ljud- och bildöverföring till ytterligare en rättssal. Det har lett till att ett stort antal utländska journalister nu inte kan bevaka rättegången. Och dessutom är all band- och ljudinspelning från rättegången förbjuden, bortsett från åklagarens sakframställning och slutpläderingarna om en månad. Men det är inte bara radio- och tv-journalisterna som anser att förhållandena nu har försämrats. Ja, de ordningsföreskrifter som hovrätten har beslutat om har inskränkt våra möjligheter att ge en lika fyllig bevakning som vi hade under tingsrättsförhandlingen. Det är helt klart. Och chefsåklagare Anders Helin, han tror inte att det kommer att presentera särskilt många nya uppgifter i hovrätten. Nej, inte något dramatiskt att säga. Från vår sida kommer vi åberopa en professor i psykologi med expert på minnesforskning. Försvaret har idag, fick jag höra, åberopat en vittnespsykolog och så har man ju ett ytterligare ett alibi vittne som man åberopar, men det förändrar inte särskilt mycket tycker jag. Vad tror du om utgången den här gången i hovrätten? Jag vill inte ha några funderingar kring det. Vad jag tycker är viktigt är att det blir en lugn, saklig och uttömmande behandling av det här åtalet en gång till. Och sen får vi se vad hovrätten kommer fram till. Christer Pettersson själv har sedan den tingsrättsdom som gick honom emot den 27 juli suttit inlåst på Österåkeranstalten utanför Stockholm. Försvarsadvokaten träffade honom i fredags för en förberedelse inför den nya rättegången. Han säger att Pettersson nu ser fram mot hovrättsförhandlingarna och hoppas på frikännande. Pettersson hade inte haft någonting emot att radio och tv bandat förhöret med honom och han är missnöjd med att han inte får vara med i rättssalen när Lisbeth Palme hörs. Ja, han har samma inställning som jag, att principiellt så menar jag att fru Palme inte ska särbehandlas. Men det finns ju särskilda regler om att den tilltalade under vissa förutsättningar inte får vara närvarande när målsägande hörs. Och hans reaktion är ju närmast den att ja, det är inte mycket att göra åt det då. Får man räkna med att du kommer ställa fler frågor till Lisbeth Palme, mer detaljerat ifrågasätta hennes berättelse? Jag vill inte föregripa vad jag kommer att fråga om eller hur jag kommer att fråga, men det är klart att hon kommer att bli utfrågad ordentligt, den saken är klar. Eftersom mordvapen och teknisk bevisning saknas har polisen, trots den fällande domen, fortsatt sitt spaningsarbete.
och idag offentliggjordes kompletterande polisförhör med 7 personer. Förhören gäller detaljuppgifter som inte direkt påverkar utgången i målet. Jakten på mordvapnet och ammunition har fortsatt. Den spelklubbsägare och narkotikalangare som känner Pettersson har flera gånger ändrat sina uppgifter om vapen. Nu säger han återigen att han kan ha haft en revolver som Pettersson stal från honom vid tiden för mordet. Men uppgifterna är vaga och frågan är vad han säger i sitt vittnesmål inför hovrättsdomarna. På samma sätt som i tingsrätten blir det enbart bedömningen av vittnesmål och minnesbilder och särskilt då Lisbeth Palmes uppgifter som avgör när Svea hovrätt nu ska döma. Imorgon ska JK Hans Stark yttra sig över Riksradions begäran om prövning av hovrättens förbud mot bandning och direktsändning av vittnesmålen. JK säger att han kommer att göra en egen bedömning av frågan eftersom lagen inte ger någon entydig vägledning. Så ska vi till det norska valet igen och fråga Karin om det har kommit någon prognos nu. Nu har det kommit en prognos, nu har man börjat räkna röster, eller jag vet inte om det är en riktig prognos, det är 2,5% av rösterna som är räknade ungefär. Men så här ser det ut med en landsöversikt igen. Arbeiderpartiet 36,7 minus 7,1. Høyre 12,3 minus 6,4. Kristeligt Folkeparti 12,3 plus 1,2. Centerpartiet 16,6 plus 1,2. Socialistiskt Vänsterparti 8,7 plus 3,7 procentenheter. Fremskrittspartiet 9,0% plus 7,2. Vänstre 3,1 minus 0,1 procentenhet. Och Fylkeslisten för miljö och solidaritet 0,4 är oförändrat fortfarande. Och det ser alltså ut som om det fortsatt går bra för Fremskrittspartiet. Och vi ska höra om vi har kontakt med vår reporter Per Andersson på Fremskrittspartiets valvaka. Ja, här på ett av Oslos storhotell sitter cirka 400 fremskrittspartister och dricker öl, kaffe eller vin och äter smörgås. Många unga vid borden som ni ser. Fremskrittspartiet lockar ju just unga väljare. Stämningen tycker jag har varit lite avdämpad här tidigare ikväll, men den har tagit sig på slutet. Framförallt när det visar sig att konkurrentpartierna gör det hittills ganska dåligt i valet. När den första, visserligen osäkra, tendensen presenterades på den stora tv-skärmen här vid ena kortvägen så blev det knäppt tyst i lokalen. Den visade ju under 10% för Fremskrittspartiet. Förväntningarna har ju piskats upp på Fremskrittspartiet under åtminstone inledningen av valrörelsen då partiledaren Carl I. Hagen stod i det politiska centrumet i Norge och då vissa opinionsmätningar nådde ända upp till över 20%. Partiet hade chans att bli Norges näst största parti. Så blir det inte. Opinionssiffrorna har rasat de senaste dagarna bara. Och visserligen kan Fremskrittspartiet göra ett bra val jämfört med stortingsvalet 1985. Då ju Fremskrittspartiet fick 3,7% av rösterna. Men den riktiga segerstämningen, den har nog ganska svårt att infinna sig här i Fremskrittspartiets valvaka ikväll. Och därmed över till Karin i studion i Oslo. Hopp, då är vi här igen. Då vill jag presentera min andra gäst, Björn Hansen. Mångårig politisk reporter. Jag kommer nog. På Dagsrevyn, det är Norges Aktuellt. Det verkar ju lite dämpat på valvakan hos Fremskrittspartiet, fast de väl ändå, får man säga, gör ett gott val. Vad säger du? Till att vara stortingsvalg så gör de ett usedvanligt gott valg. När stämningen är dämpat i den valvaken så skyldes det nog att förväntningarna har varit så enormt höga. De låg på opinionssiffrorna på 20%. De kommer kanske ner på 12-13% vid valget om man ska börja jätte på nåvarande tidspunkt. Och det är klart att i förhåll till förväntningarna som vid starten av valrörelsen så är resultatet relativt beskedet. Men i förhåll till sista stortingsval så är detta kanske en 3-4-dubbling. Vad har Hagen gjort för fel under valrörelsen eller senare delen av valrörelsen eftersom det har gått som, eller det tycks gå som det tycks gå? Hagen har ett problem som politiker. Han är bäst när han angriper och angriper andra.
Han har ett problem i förhåll till sin politik och det är att försvara den. Alla undersökelser visar att väljarna hans, de vill gärna stämma på Hagen, men de tror inte mycket på hans politik. Men de stämmer ofta i protest mot establishment. Det är en i hög grad också en populistisk protest som gör sig i det norska valet. Om han nu stannar på de här runt, säger 13, 14, 12 procenten i det här valet, är han slut då? Blir hans väljare besvikna, tror du? Åh nej, överhuvud inte. Nej, jag tror vi ska ta detta helt nöktert och säga att Hagen gör ett meget gott val i Norge. Det är inte så gott som förväntningarna skulle tillse, men framdeles det är ett val han kommer in kanske med 20 representanter på Stortinget. Det är en stor grupp och han blir Norges tredje största parti utifrån vad jag kunde se här i aften. Jag tänkte mera framöver nästa val. Jag ska ställa en fråga till Sören. Om vi framgångarna för ytterkantspartierna och framgångarna för Hagen är ju ett tecken på att det finns ett stort missnöje i Norge. Det finns ju också missnöjda väljare i Sverige. Varför har vi inget sånt här parti? Och vad tar våra missnöjda väljare vägen? Vad som har hänt i Norge det är att de plötsligt nu, sedan 2 år tillbaka, har fått en stark ökning i politikermisstron. Medan vi i Sverige har haft en långsam process under de senaste 20 åren. Där från val till val misstron har ökat mot politikerna. Därför har det inte varit så dramatiskt i Sverige. Och varför? Jag tror att det har att göra med att på den gamla vänster-högerskalan som alltid är viktig i sådana här sammanhang så har vi ett moderat parti som står klarare på högerkanten än vad Norge har. Och det har haft sin betydelse för att hålla fronten mot höger klar i Sverige. Det norska höger är mycket mer ett mittenparti än det svenska moderata samlingspartiet. Björn? En kommentar till det. Det som skedde för 2 år sedan då Hagens parti, Fremskrittspartiet, gick upp som en rakett var ett sammanbrudd på borgerlig sida. Da de prøvde å danne regjering og ikke lyktes ved det. De prøvde å ta regjeringsmakten med et borgerlig flertall som det har vært siste periode på Stortinget, men lyktes ikke. Og ved den anledningen kunne Carl I. Hagen stå frem som en ansvarlig politiker fordi han ikke ville bevilge mer til jordbruket som de andre ville. Senterpartiet ville ikke være med på et generelt mistroende forslag til regjeringen Harlem Brundtland. Och i den situationen gick Hagen plötsligt upp och etablerade sig på ett helt nytt nivå. Och det är en repetition av nivåer för 2 år sedan som vi ser idag. Han har ju varit ända högre i perioden, men han gör ett valg nå som är omtrent lika gott som vid fylkes- och kommunvalget för 2 år sedan. Det här med missnöjda väljare kanske Björn von Sydow och Ulf Adelsohn har en hel del att säga om också i Stockholm. Pia? Ja, tack Karin. Jag skickar vidare till Ulf Adelsohn med detsamma. Sören Holmberg säger att politikermisstron har ökat i Sverige. Moderaterna här är mer konservativa än de norska moderaterna eller höjre. Och därför så har vi till exempel inte några missnöjespartier här i Sverige. Är det riktigt? Håller du med? Ja, delvis är det väl som han säger. Nu ska vi veta att ett skäl till att de blivit så starka i Norge är naturligtvis som han sa att vi har en borgerlig majoritet i det norska stortinget. Men man har ändå inte klarat att bilda en borgerlig regering trots flera försök. Och det är en frustrering alltså av bland borgerliga väljare som tar sig uttryck i att man röstar med ett missnöjesparti. I Sverige har vi en spärr, har haft en spärr på 4% som ju inget parti tagit sig över innan då Miljöpartiet gjorde det förra valet. Och det har också varit avhållande. Och sen har ju höjre, vi ska veta att när Fremskrittspartiet överhuvudtaget kom in i Stortinget, det var i 85 års val, då satt höjre fortfarande kvar i regering. Och med de krav på försiktighet och i ställningstaganden och sånt som ju det ändå betyder. Medan ju Moderaterna i Sverige har inte suttit i regering utan alltså kunnat profilera sig klarare. Och sen ligger det någonting i vad Sören Holmberg säger att Moderaterna i Sverige har mycket klarare tagit ställning för alternativ, privatisering än vad höjre har gjort. Det är riktigt. Det är Fremskrittspartiets frågor i Norge som ni driver i Sverige. Jag är inte helt och hållet, men i de här frågorna är det kan man säga. Och det sa Hagen, jag träffade honom, han sa det att ni har ju betydligt tydligare markerat att ni vill ha ett alternativ till Socialdemokraterna än vad höjre har gjort. Så lite tillspetsat kan man säga att Carl Bildt är Sveriges svar på Carl I. Hagen? Nej, det tror jag inte man kan säga på något enda sätt. Carl Bildt är en utpräglad intellektuell, kylig analytiker.
Carl I. Hagen är en mycket utpräglad opportunist med väldigt enkla slagordsmässiga lösningar. De är, om man kan säga, varandras motsatser som människor. Att det sen finns vissa frågor där de kan ha likartade ståndpunkt, exempelvis till privatisering och sånt, det är däremot riktigt. Björn von Sydow, vad säger du? Vad gör missnöjda socialdemokratiska väljare? Stannar hemma på soffan eller? Ja, det är nog riktigt att valdeltagandet är en väldigt betydelsefull sak. Och i Norge, det ska vi vara observanta på, Norge har av tradition haft ett betydligt lägre valdeltagande än vad vi har haft i Sverige. Och här tror jag att det kan finnas en grund för att människor kan gå in i politiken utan en långvarig erfarenhet av att ha stött ett parti och röstat. Det tror jag är en betydelse för frågan. Man får vara väldigt observant på valdeltagande från socialdemokratisk sida. Vad tror du att den höga arbetslösheten i Norge betyder för missnöjespartiet? Det kan spela in därför att det kan leda både till att vanliga socialdemokratiska väljare känner en osäkerhet. Är det så att en socialdemokratisk regering inte kan föra en socialdemokratisk politik därför det råder borgerligt flertal i Stortinget? Och vad ska man då rösta för eller på? Men jag vill framhålla en sak också som jag tror skiljer våra två länder. Och det är det att i Sverige så har vi inte fått en genomgående högervridning av opinionen. Vi har fått en högervridning i synen, en viss förskjutning åt höger i synen på hur det ekonomiska systemet ska vara ordnat. Men däremot inte när det gäller de sociala frågorna, sociala tryggheten och sociala solidariteten kan vi säga. Och där har ju Hagen drivit väldigt hårt en högervridning av den sociala samhällsfrågorna. Och det tror jag är en stor skillnad mellan våra två politiska kulturer under 80-talet. Tack Björn. Vi ska återkomma senare när vi får fler prognoser från Norge. Men nu så ska vi bege oss till Mats. Den omstridde sovjetiske toppolitiken Boris Jeltsin, som dels är medlem av Högsta Sovjet men samtidigt en av Mikhail Gorbatjovs fränaste kritiker. Jeltsin sa i en tv-intervju i USA idag att Gorbatjov har mycket kort tid på sig för att reformera det sovjetiska samhället. Alternativet enligt Jeltsin är revolution. Not more than one year and probably about six months, I would say. You think that's all the time he's got? Это все, что он не имеет один год. That's all he's got, yes. If there is not discernible progress within that period of time, what happens? Трудные времена. Then we're going to have some very difficult times. Это значит кризис. That means crisis. Это значит движение снизу. It means a movement from below. Революция снизу. It means a revolution from below. En parlamentarisk kommitté i Grekland som undersökt anklagelserna om att före premiärministern Andreas Papandreou varit inblandad i en avlyssningsskandal föreslog idag att Papandreou ställs inför en särskild domstol. Enligt kommittén har Andreas Papandreou beordrat olaglig avlyssning av telefoner, både av oppositionens och de egna partimedlemmarnas telefoner. Sydkoreas president No Tae-woo la idag fram en ny plan för en återförening av de båda koreanska staterna. Han föreslog att han själv skulle möta Nordkoreas ledare Kim Il-sung för att utarbeta detaljerade regler för vad han kallade ett koreanskt samvälde. Och detta skulle enligt No Tae-woo ledas av honom själv tillsammans med Kim Il-sung, och under sig skulle de ha ett ministerråd och ett parlament med representanter från båda de nuvarande koreanska staterna. Saneringen efter den grundstötta tanken Exxon Valdez i Alaska verkar bli betydligt dyrare än man hittills trott. Vid grundstötningen i våras rann omkring 42 miljoner liter råolja ut, och nya beräkningar som ett saneringsföretag gjort säger att det kommer att kosta motsvarande omkring 13 miljarder kronor för att slutföra rengöringen. Oljeolyckan bedöms vara den allvarligaste någonsin i USA. Nu ska det handla om indianer i Aktuellt en stund. Och detta tack vare John Andersson. Denna i Sverige okände stillbildsfotograf fick sitt stora genombrott i USA för nästan 100 år sedan. Hans insats bestod i att dokumentera indianernas hotade kultur och vardagsliv. Och nu kommer hans unika fotografier ut i bokform. My
grandmother told us that they were related to this family here, Hollowhorn Bears. This man is very important to his people as a leader. He led the fight for his people to retain their land. You see people, descendants of these people, that, you know, it gives them pride. John Anderssons svartvita fotografier har gått runt på många utställningar i Sverige, ofta med indianer som hedersgäster. Bilderna är kanske lika fascinerande som John Anderssons eget levnadsöde. Han kom med familjen till USA på 1870-talet. En konstnär, finsnickare och musiker som startade lanthandel i USA. Men det var hans hobby att fotografera som till slut tog överhanden i Syddakota nära indianreservatet Rosebud. Det var under den tid armén berövade Sioux-indianerna deras fria liv ute på prärien. John Andersson blev en av indianernas få vita vänner. Det är två framförallt som jag tycker är fina. Det är naturligtvis High Horse. High Horse? High Horse, ja. Och fotboll. Nu kommer John Anderssons fotografier ut i bokform, lagom till 100-årsminnet av hans första bilder. Och det är också en lite märklig historia. För mannen där bakom boken är anställd på Svenska kommunförbundet. En tystlåten byråkrat skulle man kunna säga, men med ett brinnande intresse för indianernas historia och för John Andersson. Många fotografer på 1800-talet som fotograferade indianer hade inte den relationen till indianerna som framförallt John Andersson hade. De åkte dit, satte dem mot en kuliss, fotograferade dem och så åkte de. John Andersson levde ju mer än 50 år på det här reservatet och många av de här personerna var ju hans personliga vänner. Han visar den förändring som många andra inte har varit intresserade av. Hur de tvingas gå från en kultur till en annan. So you are now prepared for what kind of ceremony? Well, prepared to dance. Sverige och femdygnsprognosen. Vädret fortsätter att vara ganska vackert i södra Sverige den närmaste tiden, medan både molnet och molnets broder parkeras över Norrland. Imorgon bitti har södra Sverige klart, men lokala dimbankar kan förekomma. Det är kyligt med frost på många håll. Norra Sverige har molnigare. Det regnar främst i västra fjällen. Mitt på dagen imorgon har södra Sverige vackert. I norr är det molnigare, men åtminstone södra Norrland kan få en del solglimtar och västra fjällen kan få regn lokalt. Till kvällen klarnar det upp och det blir ganska kyligt även i Norrland. På onsdag får hela landet uppehållsväder och rätt soligt. På morgonen är det dock fortsatt risk för frost och lokal dimma på många håll i inlandet. Också på torsdag blir det vackert höstväder, men ett regnväder närmar sig västerifrån och det börjar mulna i de västra landsdelarna under dagen. Och natten blir kall med frost på många håll. På fredag och lördag rör sig moln- och regnområdet åt nordost över landet och mot slutet av femdygnsperioden kan ytterligare ett nederbördsområde nå in över södra Sverige. Dagstemperaturerna ändras inte nämnvärt, men nätterna blir nu varmare och risken för nattfrost minskar framåt helgen alltså. Hela landet får ökande syd- och sydvästvindar. Med undantag för nordvästligaste Norrland får hela landet, där hade vi nederbörden. Regnmängderna blir måttliga som ni ser i Götaland och Norrland, men Svealand får små mängder. Och så tar vi till sist då temperaturkartan. Nej, det gör vi inte, men vi säger att det blir svalare än normalt i hela landet utom i nordvästligaste Norrland. Så fick vi det utrett också till sist. Nu är det så här att Aktuellt ikväll håller på till klockan 22 och resten av tiden ska vi nu ägna den norska valvakan. Och därmed så lämnar jag över igen till Karin i Oslo. Ja, och vi ska titta på hur valvinden blåser här i Oslo just nu. Om vi får en landsöversikt så ser den ut.
Som ni ser så är det inte så stora skillnader. Arbeiderpartiet 36,4, en tillbakagång på 7,2 procentenheter. Høyre går tillbaka 6,4 procentenheter. Kristeligt Folkeparti går upp 1 procentenhet. Centerpartiet upp 1,3 procentenhet. Socialistiskt Vänsterparti uppgång med 4,2 procentenheter. Fremskrittspartiet uppgång 6,9 procentenheter. Och Venstre en tillbakagång på 0,1. Det här får vi dessutom en fördelning, hur mandaten skulle kunna tänkas fördelas i Stortinget efter det här valet. Arbeiderpartiet 64 mandat, Høyre 38 mandat, Kristeligt Folkeparti 13, Centerpartiet 10, Socialistiskt Vänsterparti 17 mandat, Fremskrittspartiet 22 mandat och övriga 1 mandat. Björn Hansen, vad ska man säga om detta när det gäller vilken regering ni kan få i detta land efter valet? Ja, den som kunde se det. Det hade varit man måste vara klärvoajant för att veta vilken regering man kan få. Det som är tror jag är klart i de första veckorna efter valet är att Gro Harlem Brundtland kommer till att sitta kvar som regeringschef utan att leverera in sin avskedsansökan. Men vad gör de borgerliga partierna? De måste väl sätta sig ner. De måste sätta sig ner och förhandla. Det vill säga de borgerliga partierna, slik det nå ser ut som vi så här på skärmen, så är det mycket som tyder på att Venstre inte kommer in eller kanske kommer in med ett mandat. Vad betyder det för borgerlighetens möjligheter? Det betyder att du i princip har samma situation som du har haft i sista perioden, nämligen att det är tre borgerliga partier som eventuellt kan danna regering samman. Det är Høyre, Kristelig Folkeparti och Senterpartiet. Och de ska då förhandla i en svekket position om att danna regering med ett enda större Fremskrittsparti som vågmäster. Och det kan bli en mycket vanskelig uppgave. Och i den situationen är jag helt säker på att Gro Harlem Brundtland vill sitta som statsminister intill hon blir mött av ett misstroende förslag i Stortinget och eventuellt det blir flertal för det mot henne. Om vi ska ta kristallkulan igen, vad tror du att de lyckas bilda en borgerlig regering? Jag vill inte våga gitta. Vad gör de med Fremskrittspartiet? De kommer till att förhandla sig mellan. Om de når ett resultat så säger de till Fremskrittspartiet, ta det eller ta det inte. De överlåter till Fremskrittspartiet och välja om de vill ha en borgerlig regering eller arbetarpartiregering. Sören, vad betyder en sån situation för Arbeiderpartiet? Om de borgerliga nu skulle lyckas bilda en regering? Ja, det kan hända att det är en befrielse att komma ur den här låsta situationen man har hamnat i. För alternativet är att sitta kvar och försöka med hoppande majoriteter och att kompromissa sig fram. Och det blir väl kanske ingen människa glad och då kanske man riskerar att ännu mer köra partiet i botten. För vad vi håller på att se nu, det är ju det som vi spekulerar om för en halvtimme sedan. Det verkar som om Arbeiderpartiet får 33, kanske 34 procent. Lägsta på 60 år i norsk politik. Det är en katastrof i det kväll för det norska Arbeiderpartiet. Björn? Ja, men Sören, det som var tillfälle i 73 var att Arbeiderpartiet dannet en helt ny regering under tillsvarende forhold. Da hade de gått ner med cirka 10 procent, hade de mistet av velgene. De dannet regering och drog sig uppover igen. Det som har varit situation är att Arbeiderpartiet har företagit en ekonomisk ny operation, som man kallar det här i landet, som har gett en enorm arbetsledighet, men som på alla andra delar av ekonomin har gett goda resultat. Lav prisstigning, en god utrikesbalans och en del andra indikatorer som visar att Norge har en sund ekonomi. Men hvis Gro Harlem Brundtland i løpet av ett år eller två kan reducera arbetsledigheten, så tror jag att det inte vill vara så riskabelt att ta på sig regeringsansvar, men det blir vanskeligt. Å andra sidan så kan du vända på det. 1973, vad som hände då, det var ju att EF-krisen var löst. Och med draghjälp av det så stärktes Arbeiderpartiet. Idag har vi EF-krisen framför oss i Norge, precis som vi har en EG-debatt framför oss i Sverige, som kommer skapa politiska konventioner i början på 90-talet. Så att EF var en styrka på den tiden, för den låg bakom Arbeiderpartiet då. Nu ligger det framför Arbeiderpartiet som är ytterligare en sten att krypa över. Det är ett problem för
fler partier än Arbeiderpartiet EG-frågan? Ja, EG-frågan är ulöst kva medlemskap i Norge. För det är bara egentligen ett parti, ett seriöst parti som går in för medlemskap, och det är Høyre. Nästan alla de andra partier har tagit förbehåll när det gäller detta, och det vill inte bli någon ansökning innevarande period om medlemskap i nästa EG. Val kommer EG-frågan. Sören, vad det här är ju då, allt tyder på att det blir någon slags dansk modell på, av den norska politiken efter det här valet. Vad tror du, kan det bli samma utveckling i Sverige så småningom, eller skiljer vi ut oss alldeles vid? Med vårt starka moderata parti och vårt relativt starka socialdemokrati. Du har ju haft den här sommaren lite tendenser. Socialdemokrati som för första gången i Sverige ett antal mätningar i rad ligger under 40%. Och du har ett VPK som har varit uppe på 6-8%. Så att det är samma vindar som vi har sett här nu i Norge. Skillnaden är på högerkanten. Vi har inte, och det finns inte runt hörnet i Sverige, något missnöjesparti på högerkanten. Så det är den stora skillnaden. Nu hör jag i mina öron att vi ska till Fremskrittspartiets valvaka och se Carl i Hagen. Över till Per Andersson. Ja, för bara ett par minuter sedan så kom Fremskrittspartiets ledare Carl i Hagen hit till valvakan i ett storhotell i Oslo. Han har slagit sig ner i soffan här. Det verkar som om ni kommer att få omkring 10%. Kan du verkligen känna dig som en segrare då? I förhåll till det förra valget på 3,7 så gör vi ju det, och så får vi ju se hur det går ut över kvällen. Jag är väldigt spänd på storbyn, och jag tror vi ska greja att komma över vårt fylkesvalgresultat ifrån 1987 så att vi har en framgång. Jag klarar att det är under meningsmålingarna, men efter den kanonada utskällning vi har haft från höger till och med SV så är det ju också något rart att det har en inverkan på folk. Men samtidigt är du något av valrörelsens förlorare. Vad är det som har gått snett nu på slut? Ja, vi kom väldigt bra ut från hoppet, men när de andra satte in sina miljoner av kronor och valgmaskiner så kämpade vi en del på slutten i motvind. Och vi var nog inte flinke nog. Jag var inte flink nog i partiledarutspörringen och partiledardebatten. Men av det vi har kämpat emot, ett samlat politiskt Norge och delar av media, så är jag tillfreds med resultatet, och jag har hela tiden sagt, också när målingen låg väldigt högt, att allt över 10% är glimrande, och jag tror vi kommer ett gott stycke över 10%. Men kan det inte vara så att väljarna tycker att det är något fel på er politik? Ja, det är ju inte så många väljare som har fått veta vad vår politik går ut på, för det har ju inte varit någon valkamp som grejer sig om att lägga fram egen politik. Selv om jag har hållit 90 föredrag så har ju inte man fått fram det genom de stora medierna. Det har varit mer beskrivelse av showet istället för att gengi innehåll i vår politik. Men det är en viss möjlighet för det också. Men jag känner att vi har gjort ett gott, god insats, ett resultat, liksom det nu avtegner sig. Men det är väldigt tidigt på kvällen, så jag vill gärna säga att vi får nog se hur det går ut över natten. Då. Men det verkar som om du har väldigt stor betydelse för hur det går för Framstegspartiet. Är det verkligen så lyckat? Nej, jag tror det har ändrat sig efterhvert. Min position är som de andra partiledarnas. Jag tror inte det är någon skillnad där längre. Vi har ju massvis av dyktiga tillitsmän och medlemmar som har stått på hela tiden nu sedan 1 augusti och gjort en enorm insats. Ja, men när du gör en dålig valrörelsesport, då går det också sämre. Ja, jag tror nog det hela är de andra som har liksom slått sig samman krampaktigt emot oss, och flera har börjat att tvile då på det vi säger när de alla samman liksom som tar oss. Så jag syns att det förlöper, så har vi grund till att smile. Hade någon för en del år sedan sagt att Fremskrittspartiet skulle få upp emot 20 stortingsrepresentanter, så hade de allra flesta ledd. Nu ser det ut att vi ligger i närheten av 20 stortingsrepresentanter. Men är det inte dags för Carl i Hagen att ge plats för andra i partiledningen? Och det är många fler i partiledelsen än mig. Huset. Och nej, den situationen, och den ska vi dröfta när den tiden är inne. Där jublades det för Carl i Hagen. En tidig, får man väl säga, kommentar faktiskt. Det är inte så väldigt mycket, många av rösterna som är räknade ännu, Björn.
Jag skulle vilja... Det är fantastiskt det här i Norge, det här med opinionsundersökningarna som nästan betyder lika mycket som val. Alla talar om dessa opinionsundersökningar och det är därifrån man räknar, inte från förra valet. Nej, men det här visar ju hur orimligt det här har gått med opinionsundersökningar man har på det här sättet. Valresultatet verkar ju komma att avvika från praktiskt taget samtliga opinionsundersökningar, och jag måste säga att jag har förståelse för politiker, aktiva politiker som mer eller mindre vägrar att kommentera på grundval av opinionsundersökningar. Samtidigt så visar ju den här erfarenheten att valrörelser spelar roll i de nordiska demokratierna. Och det betyder att man ska inte ge upp något slag förrän vallokalerna öppnar egentligen. För att göra ett tvärtkast, kamraterna i Norge talade om borgerlig splittring och de talade också om Arbeiderpartiets kris. I sommar, sa Søren Holmberg, så har det ju varit väldigt, om vi nu återvänder till opinionsmätningar igen, dåliga siffror för socialdemokratin i Sverige. Är det så här att den där danska modellen, där det svajar så att säga, och krisen för socialdemokratin, den är på väg här hemma i Sverige också? Ja, det är väl väldigt svårt att säga än så länge, men jag tror att erfarenheterna från Danmark har väl ändå lärt till exempel många svenska socialdemokrater hur oerhört vanskligt det skulle vara att åta sig regeringsmakten utan att ha en, vad kan man kalla det, en socialistisk majoritet i riksdagen. Observera skillnaden ändå är det valet i Sverige 1988 ledde till en socialistisk övervikt i den svenska riksdagen, medan däremot danska socialdemokratin, man kan väl säga, regerade sig trött på grundval av en icke-socialistisk majoritet. Och nu det norska arbetarpartiet också har kommit in i en sån situation. Där tror jag finns en erfarenhet som många svenska socialdemokrater funderar på. Ulf Adelsson, du har ju just kommit hem från Norge. Mm. Du har följt högerledaren Jan P. Syses valkampanj. Hur ser du på situationen just nu med tanke på den borgerliga splittringen till exempel? Ja, jag tycker det enda som är intressant är att se vad kan nu komma ut av det här valet. Och då så ser man att av allt att döma får man i Norge en förstärkt borgerlig majoritet. Och man får då huvudsak på grund av att Framskrittspartiet har gått fram och det har de gjort kraftigt. Nu tror jag att de borgerliga partierna har ett oerhört tryck på sig. De har gjort uttalanden om att de ska förhandla sig och försöka förhandla sig fram. Och de har ett väldigt tryck på sig att bilda regering. De här siffrorna är nu så, och jag talar inte om opinionssiffror utan jag talar bara om valsiffrorna. De är naturligtvis svårt att bedöma, men det verkar som om Centerpartiet skulle bli vågmästare. Och Centerpartiet har i Norge som i Sverige rätt många, ska vi säga, avvikande åsikter från de andra borgerliga partierna. Det gäller skattefrågan, det gäller regionalpolitiken, det gäller också Europapolitiken. Och det är inte som de sa i Oslo så att Europapolitiken blir någonting nästa val, utan hela den här perioden sker ju den så kallade tillpassningen, eller som vi kallar anpassning till olika EG-bestämmelser. Och Centern har ju i princip sagt att de inte vill ha en tillpassning i vad gäller stora områden, och Höyre har sagt att man vill ha medlemskap. Och det är ju en mycket svår nöt att knäcka. Samtidigt som ju Arbeiderpartiet har passat beroende på att de är internt väldigt oeniga och har velat passa i den här frågan och försöka att sköta så mycket som möjligt bakom kulisserna. Det påminner starkt om kärnkraftsfrågan i Sverige. Det påminner starkt om kärnkraftsfrågan, men med den skillnaden att det här kan de, för det första kan man inte upplösa det norska stortinget. Det här stortinget sitter i 4 år till 93, vare sig man vill eller inte, och vad som än händer med regeringar, de kan komma och gå. Men kan det inte finnas något positivt också med det ovissa parlamentariska läget? Lite kaos kanske trots allt gynnar väljarnas möjlighet att få inflytande. Ur kaos kommer redigt, men väljarna får ju inte mer inflytande under mandatperioden eftersom man inte kan vädja till väljarna i Norge. Och jag tror att det blir en mycket svår regeringsförhandling som de här tre partierna nu kommer att föra. Och under då den förfärliga bevakning, ni vet, med tidningarna och kameror och press där och frågar varenda dag och med den svårighet som det innebär. Och det är vad vi har att se fram emot. Om de sen löser eller inte, det vet jag inte. Men jag tror att per den 25 oktober ska ju, eller om det är något tidigare, ska regeringen lägga fram sitt trontal som heter i Norge. Och då har ni nog svaret på om de lyckas. Vad tror Björn von Sydow? Ja, jag tror att det här kommer bli en väldigt intressant process. Och jag undrar om inte resultatet ändå blir att Arbetarpartiet kommer åtminstone inledningsvis att fortsätta som ensamt regeringsparti. Men det som Adelsson antyder, Centerpartiet har en annan position och det är möjligt att det går att åstadkomma en samverkan som ger någorlunda underlag för en regering med arbetardominans. Nu Björn, måste vi lämna över till Norge igen. Fräscha siffror, Karin.
Ja, vi ska se på en landsöversikt igen. Där har vi Arbeiderpartiet 36,2, en tillbakagång med 6,9 procentenheter. Høyre går tillbaka 6,4. Kristeligt Folkeparti går upp 0,7. Centerpartiet upp 0,9. Socialistiskt Vänsterparti 4 plus 4 procentenheter. Fremskrittspartiet går upp 7,5 procentenhet. Vänstre ligger på 3 procent och går tillbaka med 0,2. Och fylkeslisten för miljö och solidaritet 0,4. Sören, vad ska vi säga om detta? Jag har inte sagt så mycket om socialistisk vänstre som är på väg mot 10 procent, kanske mer än 10 procent. Och det är ju ett mycket starkt resultat och de har kommit de sista två veckorna. Det som Björn von Sydow sa i Stockholm, det här demonstrerar ju hur oerhört viktiga valrörelser är i Norden numera. Det partiet kan fördubblas och halveras under några få veckor. Det kanske till och med kan bli så att det är socialistisk vänsterparti som blir Norges tredje parti istället för Hagen. Ja, det skiljer ju 1 eller 2 procent eventuellt. Men en annan punkt som jag tycker vi bör betona, det är ju att det är förhållandevis jämnt på mandatsidan fortfarande. Det socialistiska blocket, SV och Arbeiderpartiet har ju omkring 80, eventuellt 81 mandat. Och då behövs bara 83 för att få majoritet. Och vi har inga siffror än med från Oslo. Om vinden blåser ännu starkare för SV till exempel i Oslo så kan vi få se små sensationer fram på natten här ikväll. Vad tror du om sensationerna, Björn? Ja, det är en sensation att SV har gått så starkt fram. Det var ingenting vid inledningen av valkampen eller av valrörelsen som skulle tyda på att det skulle göra ett resultat som det vi nettopp har sett här på 8, 9, kanske uppemot 10 procent. Vad beror det på? Är det partiledaren? Partiledaren, och de har gjort en mycket god valrörelse. Sticker mot alla odds så har de faktiskt gjort det och har kommit mycket bra ut av detta valet. Hur kan det komma sig att det går så bra för Socialistiskt Vänsterparti i Norge när VPK ligger och darrar på en 4-6 procent i Sverige? Om det här är något nytt. De har alltså gått från 5-6 procent nu i den här valrörelsen. De har fördubblats i en valrörelse. Och det är det som är det sensationella. Och det har att göra med den svaghet som socialdemokratin i Norge har visat. Med arbetslösheten och med att ha försökt administrera en kris. Det är jobbigt att göra. Men återigen, Arbeiderpartiet. Ett utfyllande moment. Jag tror faktiskt det som har skett under valrörelsen här är att SV har grejt att fånga upp en del av frustration hos Arbeiderpartiets väljare. Folk som ellers kanske ville stämt med Fremskrittspartiet. För det har inte varit unormalt i Norge med en direkt övergång från Arbeiderpartiet till Fremskrittspartiet, som är ett ytterliggående högerparti. Och jag tror den frustrationen har SV genom en god valrörelse grejt att fånga upp en del. Vad tror du om valdeltagandet, Sören? Kan du säga någonting om det här, om det på det här? De siffror vi har sett i datorerna hittills tyder på att det kan bli plus minus noll mot tidigare eller eventuellt en tillbakagång på 1-1,5%. Och Norge har lite lägre valdeltagande än Sverige, så att det är inget lysande resultat. Alltså. Men det är ingen katastrof? Nej, det är jag. Det hamnar någonstans mellan 81-83%. Och Sverige hade vi sist 86%. Och får jag en kort fråga till dig, Björn. Vad de här opinionsmätningarna ni gör, vad tror du det, på vilket sätt tror du det påverkar valrörelsen? På gott och ont? Ja, det verkar inte som det har påverkat valrörelsen i sig själv. För de har svängt så kolossalt att opinionsmålingarna kan omöjligt ha varit ledande för opinion. Då skulle Fremskrittspartiet kanske fremdeles vara uppe på 20%. Men de har rast nedover. Möjligens kan en opinionsmåling förstärka raset nedover och förstärka en framgång på den andra sidan. Men jag tror inverkningen där har varit minimal den i år. Vad händer i Norge imorgon? Ja, det blir många bankande hoder i Norge, tror jag. Det blir en helt ny politisk situation på många måter i och med att opinionen har förändrat sig. Men har inte förändrat sig så mycket som man kunde frykta eller hoppa, vad vet jag. Som Søren sa här, det intressanta är att på mandatfördelningen kan det till syvende och sist bara skilja mellan 3-4 mandater. Mellan ett flertal, den ena eller andra. Och det är ett relativt litet flertal. Så utslagen på mandatsidan blir inte så kolossala här mellan blocken som talen för partierna kan tyda på. Okej, tack. Klockan är mycket och vi måste säga tack och adjö härifrån och lämna ord och bild till Pia
i studion i Stockholm. Tack så mycket för det. Nu är det ju så att det är mandaten som ändå räknas. Men om ni två skulle mycket kort sammanfatta så långt som nu. Ulf, börja. Jag skulle säga att arbetslösheten har stört socialdemokratin och naturligtvis gagnat socialistisk vänster. Den borgerliga frustreringen och oförmågan att bilda regering har stört de borgerliga och har gagnat Fremskrittspartiet. Samtidigt har opinionsundersökningarna säkert haft betydelse. De enorma framgångarna för Fremskrittspartiet under tiden har naturligtvis gjort många tveksamma. Så stora de inte tänkt sig att de skulle bli när man röstar på ett missnöjningsparti. Tack, Björn Kassel. Ja, jag sitter och funderar på det. Sverige och Norge är ju de två nationer som liknar varandra mest i hela världen egentligen. Och svenskar och norskar är de två människor som har lättast att kommunicera kanske av alla. Men ändå genom Framstegspartiets etablering i Stortinget med så många mandat och i den här situationen som kan man säga paralyserar regeringsbildningen på borgerlig sida, så kommer våra två politiska system att glida ifrån varandra under de närmaste åren. Vi blir mera olika. Större polarisering. Vår tid är ute. Ett sent telegram från Mats. Ja, det handlar om strömmen av östtyska flyktingar. 8000 har ju under dagen och kvällen tagit sig över till Österrike via Ungern. Och den ungerska regeringens beslut att tillfälligt öppna gränsen västerut verkar nu få andra östtyskar att försöka bege sig till Ungern snabbt för att ta sig ut den vägen. Under det senaste dygnet har 16 000 östtyskar rest från Tjeckoslovakien till Ungern, rapporterade den ungerska radion och kväll. Och semestrande östtyskar sägs också vara på väg i stora skaror från Bulgarien och Rumänien just nu. Varsågod Pia. Tack Mats. Där sätter vi då punkt för detta förlängda Aktuellt. Ni kan se Aktuellt igen imorgon klockan 18 och klockan 21, och då ska vi ge ett definitivt resultat från Norge. God afton.